Man önskar ju alltid att man, alltså det hade varit bättre, men samtidigt jag tycker ändå det funkar väldigt bra, för man ändrar ju sin bild av vad normal är. Efter man hade 2012 och 2011 som också var jobbigt, så ändrar man bilden hur det normala är, så att nu så känns det som att jag har en normal vardag liksom. Fast om jag hade gett min normala vardag till alla här inne så kanske de inte hade orkat med det, utan då hade de kanske ställt in träning och stannat hemma. Det är snart 3 år sedan Emil Salomonsson la sig på operationsbordet för sin ulcerös kolit. Men smärtorna och magproblemen från den kroniska tarmsjukdomen är långt ifrån borta. Det är inget som syns, varken på utsidan eller i hans spel, men den gör sig ständigt påmind i hans vardag. Det är ju en tarmsjukdom, så det handlar ju om hur man får behålla maten och hur man får ta åt sig näringen och vattnet för maten och allt sånt. Vitaminer och salt och allt sånt handlar det om. Så det rimmar ju lite dåligt med fotbollsspelare som behöver verkligen äta mycket och äta rätt och dricka mycket och så för att kunna prestera. Så det fanns ju egentligen ingen utväg än operation. Och det är ju alltid som operationer är, men den är väl lite mer extrem. Det är lite osäkert om man ska kunna göra det man älskar sen. Så jag var överlycklig när jag kunde spela fotboll igen och det kändes som att man fick en nystart. En målmedveten kamp har tagit IFKs ytterback tillbaka till en ny nivå. Fjolåret var bra, men årets säsong stavas succé. Emil Salomonsson mot Kevin Stor-Ellegård, IFK Göteborg för serieledning. Inga nerver alls då. Har man varit med om mycket i livet så är det inte så jävla viktigt kanske. Då kan man vara lite lugnare om situationen också. Det blir ju så när man ställs inför en chans att man kanske inte får göra det igen, så inser man hur lyckligt lottad man är som kan ha det som något man gör dagligen och även få betalt för det. Och sen att kunna spela i en klubb som IFK Göteborg då, som man får starka band till. Liksom. Då, när man är en känslomänniska som jag så hänger det lite ihop och då blir det att man verkligen tycker om det man gör. Salomonsson har sprungit ett bra tag nu och han kommer med fart. Centralt Riski och Riks! Naturligtvis hör en Riks! IFK Göteborg är mästerliga på det här. Engvall sätter upp Emil Salomonsson som har sån otrolig löpkapacitet. Kusligt vad det går undan när IFK Göteborg får en omställningsmöjlighet. Den är som klippt och skuren för mig, tycker jag. Med löpstyrkan och den offensiva fotbollen man kan spela där. Och även försvara. Jag tycker jag har utvecklat mitt försvarsspel väldigt mycket sedan jag började spela ytterback. Så jag tycker den är perfekt. Den är min position. Helt ärligt så tycker jag det är väl nästan första säsongen som jag har fått spela från största delen av matcherna. Från scratch liksom. Känt ett förtroende som jag kanske inte riktigt känt innan som högerback, utan jag har hoppat runt lite som mitt och mitt fält och lite ytterback och så och suttit bänken. Nu fick jag verkligen känna det, att jag fick spela högerback och liksom förtroendet, och jag tror det var det som var nyckeln.